4 minuter kvar, grymt. Så, då ska jag skriva upp era förnings... Ja, just det. Johan, förlåt, jag ändrade inte det där med ett kilo på Erik Holmberg. Har du gjort det? Nej, jag såg det för sent. Jag var i radio. Erik Holmberg, du är helt okej med att föra i 490 watt i alla fall. Det är väl skitsamma, eller hur? Ja. Oh. Bra. Det blir bra. Bara så att det går för långsamt då. Nej, men det är jättebra. Skriver upp lite snabbt. 3 minuter kvar. Bra att ni har olika namn alla förutom Erik och Erik. Men då skriver jag Lilja och Holmberg. Det är bra det. En soundcheck innan jag ger oss iväg. Ja, det är ju någon som har lite bakgrundsljud, ja. Vi ska ju precis kolla det. Ta fram Discord lite snabbt. Kolla, det är lite bakgrundsljud på någon som vars trainer låter ut lite. Så kolla om ni kan identifiera vem det blir grönt runt. Jag håller på att skriva upp här bara lite snabbt. Förnings. Två minuter kvar. Ja, men då så. Ja, men då. Det är långt kvar. Jag ser ingen nu, utan nu ser det bra ut. Ja, det ser lugnt ut. Ja. Lilja är mutad. Men... Ja. Jag är med. Jag är med. Det var det som var skillnaden. Kör med armbågen. Okej. 1:30 kvar. Så, med lite drygt, eller en minut kvar så är jag helt redo som coach också. Det är väl lagom när man har kört. En minut kvar. Fundera på att gå ur pairing mode snart. Ja, precis. Nu hör ni, sluta trampa i pairing mode. Se att den går ner till noll. Och sen så, när den har gjort det så går ni ur pairing mode. Så kan ni stå i startfållan och vänta in nedräkningen från Johan istället. Nej, jag går iväg. Ja, det är lugnt. Du får stå lite skam från. Det är lugnt. Så är det så här, det bara att... 30 sekunder kvar. När Johan är nere på 5 sekunder kan ni börja röra på benen. Sen vid 3 sekunder så börjar ni trampa igång och sikta på förningsvatt. Så 20. Perfekt timing. Så kommer vi igång alla tillsammans. Kolla att ni är uppkopplade 15. Mot vattmätare, pulsmätare och kadensmätare. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kom igen, nu kör. Vi. Härligt, rullar vi iväg allihopa tillsammans. Snyggt. Bra hörni, vi ska ihop 6 stycken idag. Så 6 stycken ska ihop. Så Daniel Denkert, bara, nu kan du trampa på Daniel. För nu kommer de bakifrån här. Snyggt. Lilja går upp i rygg på Micke också. Inga dumma ryck, Micke. För då blir du lämnar någon bakom dig liksom, som får göra samma ryck. Så hellre lite smidigt. Jag är med. Ja, kontakt. Bra, då påbörjar vi första förningen. Daniel smyger upp lämna sina 400 watt och kör på 490 watt istället. Och det är lite svagt uppför, så nej, gå tillbaka till 450 watt. Det är uppför här. Var beredd, den som är två, ta rygg där. Ja, Polmer är på väg framåt. Jag är på gång. Ja, han är på gång. Så nu, precis, ropar ni inte lucka så räknar vi med att ni känner att ni har det under kontroll. Men kom ihåg att det är wattmaskiner framför er, så att... riktigt bra och jämnt och bra tryck. Så jättebra. Niklas kommer fram också om du kan, Niklas. Snyggt. Ja. Bra.
Och så lite lugnare upp för nu. Lite lugnare, Daniel. Så ja. Vi inte stressar för mycket. För vi, det är i slutet som allting kommer att hända. Så att hellre att vi håller lite jämnare kring 5,5 upp för... Alltså 5, bra där. Så ja, snyggt. Vi har ju hög hastighet och allting är proportionellt mot hastigheten. Så att det är ju bra. Men när ni kör i 38 km i timmen så blir det mindre draft för de andra. Nu kommer vi upp på en platå. Ja, precis, snart. Nu kan, ja, precis. Nu kan du skruva upp tempot lite så man går in i backen med lite fart. Men kolla hur många meter du har bakom dig, så stressa inte för mycket. Så tillbaka till vanlig uppförsåkning uppför. Bra! Vi ska över krönet allihopa och du har en lång svans bakom dig, så du får inte köra på en för hårt. Vänta lite. Hold it. Nu kan du skruva upp tempot. Nu kan du skruva upp. Bra. Erik Holmberg glider fram. Snyggt. Riktigt bra. Holmberg kommer om 3, 2, 1, 0. Snyggt. Nu bara faller du bak, Daniel. Och så tar jag sätter du de andra, ja. Sjätte hjul. Ja, exakt. Bra. Även Lilja trycker till lite så kommer förbi. Ja då, Lilja kommer förbi dig också, Denkert. Så det blir bra. Ja. Snyggt. Jättebra. Nu är vi på en platå igen. Så vi håller hög hastighet här över platån. Men sen så kommer det gå ner, för så kommer Erik att öka farten. Och Erik blir inte stressad av att de andra råkar komma upp lite. Du bara drar upp klungan. Och så ropar du 5 sekunder när du är nöjd nedför här. Det blir lite hårdare nedför. Så kort för dig. Ska du hjälpa den? Ja, det är jättebra. Det är jättebra. Du kan köra på. Så ropar du 5 sekunder när du vill byta. Normal förningsvatt nu. Ja. Snyggt, grabbar. Vi behöver inte stressa i början. Vi ska känna in oss, hitta positioner. Jättebra. Det är inte här vi tjänar tid. Vi kommer spara tid på att vi har kört smart i början här nu. 5 sekunder. Bra, Erik. Ropa 5 sekunder. Micke, Johan och Niklas glider fram. Men det är uppför. Så kör inte för hårt, Micke, utan du går ner på 5,5 preliminärt, men jag ska se exakt vad du ska köra på uppför. 5,3. Okej. Okay. Ja, liten lucka där, så inte för hårt uppför. Det är uppför i 2 etapper, så hellre att man tar lite piano över krönet. Och Micke, tänk på att alla ska över krönet. Så även om det står nedför för dig så är det inte riktigt nedför än. Nu kan du köra på. Nu kan du skruva upp tempot. Bra. Bra, grabbar. Vi hänger på loket, Micke, här nu. Och gör ingenting om ni råkar blanda er lite. Men kom ihåg då att ligger ni på fel position, då släpper ni på trycket bara någon sekund. Och sen trycker ni till igen så ni kommer in på rätt istället. Bra, och de andra vet att de andra släpper och så kommer de fram istället. 5 sekunder. Ja, jag kommer. Bra, snyggt, Lilja. Bra, Lilja. Okej, bra, då är det Johan, Niklas och Lilja. Härligt, bra, Denkert, bra släppt. Så ja, jättebra, hörni. Och nu kommer ju Gustafsson vilja falla bakåt. Så Gustafsson går ner på 200 watt typ. 200 watt, Gustafsson, så att du verkligen faller bakåt. Så ja, Gustafsson, och så kan du bara trycka till om 3, 2, 1, 0. Nu kan du trycka till, Gustafsson, så att du hänger med. Och ni andra hänger med framåt också. Gustafsson trycker på också. Snyggt. Och så går vi in i backen. Och så sänker vi nu hastigheten till 5,2 upp här. 5,2 i förning. Så förning på 5,2, Wallström. Jättebra. Ja. Där har du det. Snyggt, du får fan med en ride-on också. Snyggt, grabbar. Lugnt och fint, 5,2 uppför. Jävla vad bra kört. Och kom ihåg nu, det här är lite lurigt. 5 sekunder. Bra, vi tar det lite lugnt. Vi tar det lite lugnt nu, ingen ökning när vi är för, utan fortsätt på 5,2 lite till. Vi ska bara köra bra, Niklas. 5,2, 5,5 kan du gå upp på nu. Det går fortfarande uppför här nämligen. Så att det här, sista knixen över här, så inte för hårt, Niklas. Ja. Lite lugnt, Niklas. Titta hur många meter du har bakom. Nu kommer de att ordnas in sig bakom. Hold it. Nu kan du köra på, Niklas. Nu kan du köra på. Och ni andra går upp i rygg på den framför. Bra! Ni märker, man måste vara lite kylig. Snyggt, Niklas. Bomba på, Niklas. Det är hög hastighet. Och sen ropar du 5 sekunder om du vill ha fram.
5 sekunder, bra. Lilja går fram. Om det går Lilja, bra. Lilja är på väg fram. Turkos Strongbike är på väg framåt. 2 Daniel, 3 Erik, 4 Micke. Jättebra, den är svår den där tekniskt, men ni kör så jävla bra. Härligt grabbar. Vi som är tunga, vi rullar så snabbt också. Ja, jag vet. Lilja, om du vill så ropar du 5 sekunder, för nu har du kört hårt. Det är bra. 480 förningswatt Lilja. Vi hör inte dig, men Lilja har nog ropat 5 sekunder. Vi hör inte dig Lilja. Okay. 5 sekunder. Bra, bra. Då tar vi fram Daniel som etta. 2 Holmberg, 3 Micke, 4 Johan. Bra jobbat. Daniel kommer fram. Han kör fram. Hitta in på rygg på Daniel. Daniel, inte mera lucka än så. Du ser att det står 5-6 meter. Bra, så ja. Så ja, nu kommer de upp i rygg. Kontakt. Vad sa du för något Daniel? Jag har aldrig kommit på vad det står de där meterna du pratar. Nej, men har man en för liten skärm så ser man det inte. Men annars, har man en tillräckligt stor skärm så står det precis i nederkant under dig. Ja. Bra. Det är härligt. Jag kan säga hur många meter. Det är 2 meter bak till Micke just nu. Men Erik kommer att komma fram och lägga sig som tryck. Ja. Så jäkla snygg Tronbike på. Okej, nu ska vi dricka paraplydrinkar bakom när Daniel kör i lite drygt en minut. Nej, jag skojar. Bra Daniel, koncentration nu på rätt förningsvats och andra hittar in, så ska vi känna efter om det känns bra. Ser jävligt bra ut. Erik är stabil. Riktigt, riktigt bra grabbar. Titta vad bra Erik ligger på ett lagom avstånd fram, typ en halv meter eller 2 meter. Det funkar vad som helst. Riktigt precis. Jävla stort. Pass på nu för det blir lite slakmota sen också efter nedför. Ja, här kommer det gå lite trögare så vi kan sänka lite. Så ni skruvar ner till kanske 475 watt i förningen nu på Denkert och Holmberg. När Holmberg kommer gå fram sen. Så 475 watt, det är så jävla bra. Bra Denkert. Härligt, bra snack. För det här är tartaren här är lite sträv, så att vi går ner på 45 km i timmen just. Och det är bara tålamod som gäller, annars bränner vi oss. Daniel för jättebra på 475 watt. Vi tar kurvan här tillsammans också i 475 watt i förning. Och ni andra kan känna att ni får vila lite. 5 sekunder. Bra, då kommer Erik fram, följt av Micke och så Johan som trea. Och lugnt och fint, titta vad bra. Denkert slår av på takten. Fall bak. Så jäkla. Det är 490 igen nu eller? Ja, nu kan du köra 490 för nu går det nerför, men bara därför. Snyggt. Fast det går nerför så håller vi normal förningshastighet. Så det är jävla bra. Mycket bra grabbar. Vilken start på den här resan. Och ni, även om ni känner er starka nu så ska vi orka hela vägen in. Vi har 31 kilometer och det kommer att vara lite utmaningar och så. Men ni ser väldigt, väldigt duktiga och tajta ut. Så det här går riktigt bra. Micke ligger tvåa. Johan trea. Niklas fyra. Du säger 5 sekunder när du vill Erik. Bra, slag mot det här så då går du ner på 475. Micke är beredd att föra på 480 sen. Snyggt Erik. Inkör inte för länge Erik. Nej, håll disciplinerat. Bra, Erik släpper av. Nu får du avlösning av Micke. Micke kommer fram. Härligt, Erik faller bak. Micke drar fram Johan och Niklas hänger på. Och nu är det fortfarande då, Micke, lite lägre än förningsvatt. Så 480 kan du ligga runt. Jättebra grabbar, bra, bra Holmberg, snyggt. 480, Micke. Så jäkla bra. Jättebra. Nu kan du sänka lite till 460. 460, Micke, sänk lite till. Alltså jättebra Micke. Och så då förstår jag att det kanske känns lite lättare för dig Micke, men då kan du bara köra lite längre eftersom att det har gått upp för. Men du ska snart få lämna tartaren och åka ut på asfalt istället. Då ska vi gå tillbaka till vanlig. Men alla ska över och förbi rondellen först innan du ökar på. Så avvakta lite Micke, inte för hårt här. Det är lite kurvor och sånt som sänker hastigheten på folk. Så ja, nu kommer de in i kontakt. Så nu kan du, om du vill då, gå upp på 500 watt.
Annars ropar du 5 sekunder när du vill också, så är Johan redo. 500 watt. Bra, bra Micke. Snyggt. 5 sekunder. Ja, du kommer få avlösning om 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nu kan du slå av på takten och falla bak Micke. Så får de andra grida fram. Så tar Johan över förning på 500 watt. En kort förning Johan. Och sen Niklas och Lilja. Bra. Fall verkligen bak Micke. Inte 300 watt utan 200 watt. Så att du... Så ja. Jag säger till när du kan trycka på. Nu kan du trycka på. Så ligger du i... 5 sekunder. Bra jobbat Johan. Snyggt. Det räcker alltså. Så jäkla bra. Nu får du avlösning om 3, 2, 1, 0. Bra. Härligt, Heinemark. Snyggt. Jävlar vad bra Heinemark. Alltså riktigt bra kört. Snyggt. Och Micke, du vet att även om det står close to gap 5 meter så har du lika bra drag. Superbra. Kort förning Niklas. 5 sekunder. 5 sekunder på Niklas. Bra. Lilja gör sig redo att gå fram. 480 watt. Du får avlösning om 3, 2, 1, 0 Niklas. Nu kan du falla bak. Snyggt. Riktigt bra kört. Fall bak. Våga gå in på 200 watt. Och sen så trycker ni till. För att bara komma in i draften. Bra. Bra Niklas. Härligt. Perfekt Niklas. Riktigt bra. Lilja, kort förning. Inte för kort Lilja. Inte orangea tal någon gång. Vi ska inte göra. 5 sekunder. 5 sekunder. Okej, bra. Då lämnar vi över till Daniel som kommer att komma fram. Du kan skapa takten Lilja. 200 watt Lilja. Bra. Släpp förbi dem ordentligt. Och så kan du börja trampa på nu Lilja. För då kommer du komma upp perfekt i draft när de andra går förbi axel mot axel. Snyggt Lilja. Exemplarisk kort förning. Bra. Daniel kör på. Härligt. Riktigt bra. Jättebra. Vi har lite bakgrundsljud på Johan Wallström. Det får vi höra. Det är bara så bra. Det är min andning. Japp. Hörrni, nu går vi in i backen. Du håller bara fart Daniel. Håll fart. Men vart eftersom vi kommer upp i backen och tempot sänks så sänker du ditt tryck också i pedalerna. Faktum är att vi kan gå ner till 5,2 i förning här. Så 5,2. Mycket bra grabbar, riktigt riktigt bra. Vi har ett jävligt bra gäng, 5,2 watt per kilo. Inte mer än så Daniel. Jättebra, 5,2 där har vi. Så ja, lugnt över krönet så alla med. Så har vi kontakt, jajamän. Daniel kommer att skruva upp tempot nu så Erik hänger med framåt och Micke lyfter på rull. Bra, då kör vi. Nu kör vi och då är det bara sakta sakta så går du upp på 550 och 600 watt. Tänkert. Och så kör du en kortare förning. Alltså shit vad bra. Riktigt jävla bra grabbar. Ni vilar bakom. Så ja. 5 sekunder. Bra. Erik tar på platten. Kanon. Erik tar en kort förning i hög hastighet. 520 watt. Erik Holmberg. Medan Denkert faller bak. Så jävla snyggt. Bra Denkert, nu kan du trycka till Denkert så får du komma. Bra. Det är bra, Lilja får ta lite draft. Det spelar ingen roll Lilja, du kan ligga bakom Denkert och bara trycka dig förbi vid tillfälle. Denkert trycker på som femma nu. Bra, det är bra optimerat. Erik, 5 sekunder korta förningar hårt. 5 sekunder. Bra, Micke fortsätter och tryck på Micke. Driv på 550 watt, 600 watt. Bra. Jävlar vad Lilja kom nu bort. Bra. Det är bra, det blir sådär. Micke, nu leder du gänget upp för. Och då är det 5,3 watt per kilo. 5,4 max upp för det här. Jättebra kört. Orange pannband leder upp. 1 Micke, 2 Johan, 3 Niklas, 4 Lilja, 5 David, 6 Holmberg. Lugnt och fint upp för. Bra Micke, nu kan du gå tillbaka sakta sakta så kan du börja komma upp på förningsvatt igen. Men inte för snabbt utan smyg upp på förningsvatt. Jättebra kör. Så Denkert, nu faller du bak så Lilja kan få gå förbi dig. Ja. Så Lilja tar plats bakom. Så ja, bra. Jättebra, bra Johan går fram. Lilja släpper förbi Niklas också.
Bra, så ja. Nu kommer ni in på rätt plats. Får trycka sig in i. Det är lite svårt där. Lite lätta tag, Micke. Ta det lite lugnt i täten, Micke. Så, bara lite. Bara 2, 3, 4 lätta tag. Och sen så nu har vi kontakt igen. Bra, kontakt. Bra. Lugnt och fint så ska vi gå över krönet. Och sen går det ner för så har vi kontakt perfekt istället. Håll den här turordningen nu. Låtsas att det är tävling. Och ni ligger bakom eran person som ni vill ligga bakom. Så ja, bra. Micke, nu kan du skruva upp tempot. Sen ropar du 5 sekunder när du vill ha fram Johan i kortförning. Fan vad bra ni kör. Jag tycker vi justerar bra. Ja. Justera position bra. Jajamän. Nyhört. Mycket bra. Finns fler hela tiden. Micke, ropar du? 5 sekunder. 5 sekunder på Micke. Bra, då går Johan fram i hög hastighet och trycker sina 500 watt. Niklas glider med framåt och Lilja hänger med också. Och Micke slår av på takten och faller bak och lägger sig bakom Holmbergs sköna rygg. Så ja, bra. Denkert ligger där också. Gustafsson, du får bra draft där bakom dem. Snyggt. Bra, Gustafsson. 5 sekunder. 5 sekunder på Wallström. Ja. Niklas glider fram på sin förningswatt. 460 watt. Lite lugnare. Ta 450 watt. 450 watt, ja. Niklas. Och ja, sen så Lilja som tvåa. Jävlar vad bra. Och sen har vi Denkert, Holmberg, Micke, Johan. Jättebra grabbar. Han är som en maskin här framme, Niklas. 5 sekunder. Snyggt, Niklas. Bra, lämnar över till Lilja som går upp på 480 watt. 480 watt, Lilja. Så jävla stark är du. Riktigt bra. Norrländsk dynamit här. Fan vad fint. Och Lilja, du... Ja då, 480 watt. 480 watt, Lilja. Och sen ropar vi, och så lite till, så upp på 500. Sen ropar du 5 sekunder så fort du vill byta. Jag kan ropa åt 5 sekunder på Lilja. Bra, 5 sekunder på Lilja. Daniel Denke fortsätter på 500 watt ungefär, för det går lite nerför. Så faller du bak, Lilja, och lägger dig sist i fältet. Hörrni, känn tryggheten. Håll tungan rätt i mun och håll eran plats. Hjälp till för att hålla platsen bara. Det är så jävla värt, för då ligger ni. Det behöver inte bli de här sticky draft och mer än 5 meter, för det är ganska jobbigt. Så undvik att ni ligger på fel plats. Ni är så jävla starka så jag kommer inte att pressa er någonting, utan vi ska hålla det här. Så korrigerar vi sen när vi känner att det känns bra. Nu är det 0% slutning, grabbar. Nu kommer jag höra med er lite snabbt. Känns det okej? Okay? Är det någon som vill säga någonting? Ändra ja, någonting? Wallström är inte okej. Okay. Nej, Wallström är lite trött. Så Wallström, ja, nu håller du din plats bara, men du kör väldigt, väldigt korta förningar. Ja. Och extremt korta förningar. Och det gäller också Micke att du håller dina 40 sekunder så att du inte kör för länge. Bra. Micke, jag känner sig stark, men jag kör lite jojo där. Ja, så håll hellre tungan rätt i mun för att köra tekniskt bra än att känna dig stark. Vi kommer behöva dig i slutet av loppet. Så att det är bra. Det är också fin. Ja, jag förstår det. Jättebra. Men då är jag med på det. Och det är ingen fara om vi behöver ställa... Om du kommunicerar med mig, Wallström, och säger att du vill göra det. Denkert ropar 5 sekunder. Så fram Holmberg 1, Micke 2, Johan 3, Niklas 4, Erik 5. Jättebra, hörni. Ni kan vilken rygg ni ska ligga bakom. Och Johan, Mickes rygg är jävligt skön att ligga bakom faktiskt. När den är som stabil och stor och sådär. Så att njut av den ryggen. Ja då. Bra. MS Bena sa hon klagar. Jajamän, jag hade exakt samma så jag kan så relatera. Jag förstår precis. Och säg till Wallström om du vill lägga dig i kön istället. Alltså lägga dig sist. Det... Snyggt, Holmberg. Jättebra, Holmberg. Ni kör så jävla bra. Det här är alltså ett väldigt, väldigt bra parti där vi får köra så jäkla tekniskt snyggt. Alltså det här var magiskt snyggt nu. Håll eran plats, håll 1 meter fram eller något sånt där. Ni gör ingenting om det står 1, 2, 3, 4, 5 meter. Ni har lika bra draft i alla fall. Så stressa inte. Korrigera små korrigeringar bara för att sugas in i draften om ni behöver. Häftigt att veta det. Mycket bra, Erik. Då ropar du 5 sekunder snart. Även om du är stark. 5 sekunder. Bra, då lämnar vi över till Micke. Micke går fram. Johan... 2, Niklas 3, Lilja 4. Du får avlösning om 3, 2, 1, 0. Nu kan du slå på takten och falla bak som en sten. Snyggt.
Jävlar vad bra Erik. Våga fall bakåt för det är ganska långt led liksom. När du ser att Lilja kommer förbi kan du börja trycka till här. Snyggt. Kicka till och komma upp i rygg. Jättebra. Så sugs du in. Så länge det står fem eller bara några meter så har du perfekt draft. Så var kylig Erik. Snyggt. Bra Micke. Bra Micke. Även om du är stark nu då Micke på 500 watt, så går det upp för nu så tar vi det lite längre. Så ropar du 5 sekunder rätt snart. 5 sekunder. Kort bara ingång i backen Johan så tar vi upp. Bara, ja. Kort och så säger du till 5 sekunder när du vill ha. Micke du kan falla bak nu. Så Micke slår på takten och Johan leder upp. Ni andra hänger med. Johan tar det lite lugnt över krönet för nu är det ju faktiskt lite för stark. Jättebra grabbar. Ett lag framför här nu. Jajamän, vi ska inte gå om dem en på ett tag. Så ligg bakom Johan och stabilisera in er. Så tar Johan, nu har vi kontakt Johan. Så dra upp tempot så ropar du 5 sekunder. Så kommer Niklas och Lilja och Daniel fram. 5 sekunder. Jajamän, bra snack. Wallström, bak och vila längst bak nu. Nu kommer du få riktigt skön vila Wallström. Det är det där. Niklas för, Lilja tvåa. Och Niklas... Nu är det liksom bara här över krönet så bara kickar du till lite och sen ropar du 5 sekunder. 5 sekunder. Bra, Lilja fortsätter att hålla tryck. Lilja, kort förning Lilja, sen säger du 5 sekunder. Kicka till och så säger du 5 sekunder nu så tar Daniel över. 5 sekunder. Bra, Daniel tar över och Daniel vanlig förningsvatt nu på 500 watt säger vi här. Så Daniel för på 500 watt. Snyggt grabbar. 500 watt och ni har sån fart och ni har sån bra draft allihopa. Lilja, tryck till eller låt de andra gå förbi. Du får bestämma själv. Bra Lilja. Okej, Lilja drar fram och sen släpper Lilja av så han får lägga sig sist istället. Jättebra Lilja, det var snygg manöver. Det är nästan ja, snyggt Lilja. Snyggt Lilja. Nu får du vila Lilja. Låt de andra passera så lägger du dig bakom Heinemark. Han kommer förbi dig nu. Snyggt Lilja. Heinemark kickar till medan du slår av på takten. Snyggt! Så där ska det se ut. Okej hörni, Denkert leder på 5,5 watt. Och de andra ska slå av på takten. Gör de inte det så gör de fel. Men vi bara håller ihop och Daniel Denkert leder upp för backen på 5,5. I början är det inte så farligt. Vi har hög hastighet. Men snart ska vi sänka hastigheten. Så Daniel för. Jag kollar bakåt från Daniels vy. Jättebra Daniel, 5,5 watt. Jättebra, så går du ner på 5,3 watt upp här nu. Bara upp över krönet. 5,3 watt. Snyggt. Var kylig över krönet, tryck inte för hårt. Vänta, 5,3. Vi är fortfarande på väg upp för. Lugnt, 5,3. Kör ni på? Ja, nej men inte riktigt än. Nu. Ja, jag vet att ni ska förbi nu, men nu trycker ni alla till lite så kommer vi igenom. Så, nu trycker vi till. Det är bra. Det är jättebra. Bara upp i rygg nu på dem framför och trycker igenom dem. Jättebra. Ta det lugnt Daniel och Erik. Ni tar det lugnt. Nej, precis. Ta det lugnt. Så ja, nu kan ni trycka till igen. Nu har de kontakt. Kontakt Daniel och Erik. Kontakt. Okej, Wallström har släppt. Vill du släppa helt? Ja, jag släpper helt. Jag är bakom helt. Dem. Bra snack. Då kör vi. Då har vi kontakt. Kontakt. Bra. Så nu kör vi. Turordning. Daniel, Holmberg, Micke, Niklas, Lilja. Bra snack. Jag kommer släppa av. Jag fick bara fart. Jajamän. Bra. Kör på. Snyggt. Ja, men det är bra. Vi har kontakt. Holmberg. Kontakt. Vad är för ordning nu? Daniel, för. Nej. Nej okej, okay, förlåt. Holmberg för. Ja. Holmberg för. Bra grabbar. Riktigt, riktigt bra. Vi var så jävla bra kört. Riktigt bra snack grabbar. Bra passage eftersom att det var så svårt ställe att passera på så kan vi inte göra så mycket mer än att bara... Visst, vi får lite av deras draft. Vi får lite rörigt och sådär. Men det är riktigt bra kört. Och nu Erik, nu skruvar du ner tempot. Så nu kör vi lite lugnare här. 5,3 och så lägger ner bakom rätt person. För så försöker vi hålla här stabilt. För ni får fortfarande draft i 35 km i timmen. Jättebra kört. Wallström, riktigt Mark. Guld att du kunde köra en förning sist också. Det var jävligt bra kört. Det var det sista jag hade där. Ja, det var så jävla bra Johan. Jag anade det också. Hej, Mark står över här nu.
Heinemark står över den, helt okej. Och då, hörni, fortsätt på 5,3 watt när du för det. Det blir lite flackare här, Erik. Hur blir det, Heinemark? Ja, bra snack. Då kör vi. Heinemark lägger sig femma. Lilja lägger sig bakom Micke. Så, bra. Snyggt. Och Denkert. Snyggt. Denkert lägger fyra, förlåt. Denkert fyra. Sänka någon procent bara. Jajamän. Vi skruvar ner pitten lite. Så det är det vi gör nu. 5,3 watt per kilo fortsatt. Alltså, kör så jävla bra, Holmberg. Lugnt och fint. Heinemark kommer in. Japp, Heinemark kommer att komma upp i rygg. Micke tar över. Lilja är tvåa. Denkert trea. Så jävla bra kört. Så, Micke, ni har ett lag till framför er också. 4 sekunder så att ni är jajamän, beredda. Jajamän, bra. Vi ska bara ta det lite lugnt så vi samlar oss. Bra, Micke. Nu, Micke, nu för du på 450 watt. 450. Holmberg, du kan gå med. Snyggt. Jag härligt. Nu är ni redan uppe på toppen, grabbar. Micke kommer att öka till 500 watt nu. Men sitt med. Till och med ni, Niklas, du kan gå ner i supertack om ett tag. Håll koll på hastighetsmätaren så kommer du kunna vila. Micke, bomba på. Och sen när du är klar, Micke, så ropar du. Så kommer Lilja fram och bara kicka till lite granna. Ropa 5 sekunder så kommer Daniel fram sen. Nu kör vi nerför. Ja. Nu går tåget, grabbar. Häng med. Och sen får ni gå ner i supertack när ni kan. Titta. Bra. Snyggt. Bra. Njut av supertack. 5 sekunder. Bra, Holmberg. Snyggt, Holmberg. Du kommer upp i rygg. Så ja, bra. Då tar vi Lilja. Kort förning på Lilja. Du behöver inte köra orangea tal, Lilja. Det är bra. Det räcker så. Det är bra. Snyggt. Bra, Holmberg. Perfekt. Bra, 5 sekunder. Daniel tar över. Holmberg tvåa. Micke trea. Lilja får lägga sig fyra. Bra, grabbar. Riktigt, riktigt bra kört. Härligt. Bra, Daniel för. Daniel för igenom. Holmberg tvåa hänger med. Den här stickerdraften vill vi undvika. De här är så jävla trötta, de här grabbarna. Ni är så jävla starka, grabbar. Bra. Ni är igenom. Ni är igenom. Erik kommer att gå upp. Micke, du kan lägga dig bakom Erik. Nu hörni, bra, ta det lugnt, Erik. Erik, ta det lite lugnt, inte för het utan liksom lagom 6 watt, 5 watt per kilo, 6 watt, eller 5,5, 6 watt per kilo. Och det, 5,5 på dig, Erik, och de andra, ni trycker till också så ni hänger med upp för nu. Så en liten tempoökning på alla, bara för att hänga med, men inte orangea tal, det behöver ni inte trycka. Så där ja, bara förningsvatt liksom, och sen tillbaka i turordning, Erik går upp. Ja, jag släpper. Tvåa, bra, det är lugnt. Perfekt, Niklas. Jättebra, det är helt okej. Alla hjälper alla, och det är jättebra. Så, Holmberg etta, Micke tvåa. Vi har lite lucka på Holmberg. Holmberg, så du kan slå av lite takten, Holmberg. Snyggt, lite lugnare, Holmberg. Lite lugnare, ta några lätta tramptag. Och sen så kontakt om 3, 2, 1, 0. Nu kan du börja trampa igen, Holmberg. Så ja, nu kan du köra på förningswatt, fast lite lägre, Holmberg. Så det är 470 watt. Jag följer dig, Denkert. 470 watt. Jättebra. Så ja, vi har, ja, det är bra. Lite lugnt. Lite, ta 440 watt, Erik. Ta det lite lugnt och Denkert drar upp Heinemark. Så jävla snyggt. Vi kommer in i kontakt om 5, 4, det är lucka, det är lucka. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nu kommer han komma in i kontakt, men fortfarande. Helt slut. Nej, okej. Lucka. Bra. Lucka. Jag kommer väl vara kontakt, kontakt. Kontakt. Bra, Daniel. Vila. En minut. Ja. Vila. Vi får köra en omstart nu, grabbar. Erik, du fortsätter att föra, Erik. Så bara lugnt och jämnt och fint. Vi har ett svenskt lag bakom. Det var ju i alla fall svenska. Nu, Erik för. Tvåa Micke. Trea Lilja. Fyra Daniel. Femma Heinemark. Ja. Jättebra, grabbar. Det går riktigt, riktigt bra. Kom igen, nu kör vi. Nu kör vi på. Framåt. Bra, grabbar. Ni hänger med framåt. Härligt. 5 sekunder, bra. Micke tar över, för på 460 watt, Micke.
460 watt på Micke, 2 Lilja, 3 Daniel, 4 Holmberg, 5 Niklas. Ja. Jättebra grabbar. Micke, lite lugnare upp för krönet, så 5,5 watt upp över här i början, 5,3 watt snart. Härligt, bra. Så jävla bra grabbar. Lugnt och fint upp över krönet. 5,5, 5,3. Snyggt, 5,3. Jättebra grabbar. 5,3. Bra. Så jättebra ut grabbar. Fan vad bra ni är. Ni kommer klara det här. Snyggt. Micke, nu är vi uppe på en platå. Så då kan vi köra på lite till. Och sen så går vi... Trycker du till lite granna, sen får du vila upp igen. Då går vi tillbaka lite till 5,5, 5,3 upp över krönet. Så ska du få bomba på nerför istället. Så vila dig lite nu, Micke. Vila över krönet lite granna, så ja. Bra, det räcker gott det där. 5,3, lugn, vänta lite innan du drar igång. Snyggt. Nu kan du börja skruva igång. Micke kör nu, sen Lilja 2, Daniel 3, Holmberg 4. Nu bomba på ner för Micke och sen ropar du 5 sekunder när du vill byta. Ja, 5 sekunder. Bra, Lilja går fram, putta upp farten Lilja och sen så ropar du 5 sekunder när du vill byta Lilja. Nu får du falla bak Micke och lägga dig 4 bakom rosa Tronbike. Där har du Micke. Jättebra grabbar. Snyggt, det är på platån här Lilja, håller du förningsvakt, inte för hårt. Jättebra Lilja, fy fan vad starkt det är. 5 sek. Då lämnar vi över till Daniel Denker. Daniel, fantastisk bryggning förut. Men försök gå fram och ta en kortförning nu. 490 watt eller 500 watt nedför. Och sen får du gå tillbaka till 470 watt på platten. Bra Denkert. Så ja, bra. Vi har bra fart ner på platten. Och så hittar vi stabilt på vanlig förningswatt. 470 säger vi. Och så lite lugnare upp här, 450 upp här nu. Jättebra Denkert, 450 watt. Fan vad stark du är. Ni är så starka, ni är riktigt bra grabbar. Där fick vi hämta andan lite. Det är så man får göra en liten reset. Lugnt upp över krönet här Denkert. 450 watt, 440 watt kan du köra på. Nu drar jag på igen, sen 5 sekunder. Japp. Okej, andra upp så har vi hört 5 sekunder. Så Micke, eller Holmberg, lugnt över nästa krön Holmberg. Du leder gänget över nästa. Bra Denkert, så trampa på. Snyggt, snyggt. Alltså det är exemplariskt bra. Sista 5 kilometer nu grabbar, kom igen. Sista 5, kom igen. Så vi upp på den här backen igen. Ja, nu går det nerför, jajamän. Nu går det nerför, så Holmberg kommer att skruva upp tempot lite och köra på sina 490 watt, men bara tillfälligt. Sen går han ner på 470 watt på platten. För det är platt här nere längs med Themsen. Fan vad bra ni är. Riktigt bra Holmberg. Kom ihåg att våga håll rätt avstånd, rätt rygg. Rätt rygg grabbar. Och då är det Holmberg, Micke, Lilja, Daniel och Niklas sist. Så jävla starka allihopa. Allihopa så jävla starka. 5 sekunder. Bra, 5 sekunder. Då får vi fram Micke som etta. 2, Erik, Lilja. 3, Daniel. 4, Holmberg. 5, Niklas. Och Niklas kan gå in i snurran nu. Okej, grymt Niklas. Då kör vi. Niklas kommer gå in i snurran. Jättebra Niklas. Niklas lägger sig bakom Micke. Och Micke ligger... Ja, förlåt. Micke ligger just nu först. Men bara försök att flytta med framåt. För det ska ändå gå upp för. Så när Micke ropar så ska vi ändå leda bara upp i 5,3. Den som för. Jävla bra grabbar. Sitt på hjul. Var inte stressade. Vi ska köra lugnt upp för här. 5,3 watt per kilo på Micke. Inte för hårt Micke. Lugnare Micke. Lite lugnare Micke. Lite lugnare Micke. Lite lugnare Micke. Så ja. Den fördröjningen. Lite lugnare Micke. Det är lucka Micke. Eftersom att du ligger på 5,8 så blir det lucka. Det är ganska logiskt. Vänta inom Micke. Ta lätta tramptag Micke så kommer du få kontakt om typ 5 sekunder. Du blir mig enkelt. Vänta Micke, vänta Micke. Micke, vänta. Slå på takten Micke. Slå på takten rejält Micke. Hör Micke mig? Tror inte det va? Vi ser.
men du skiter i honom då. Okej. Jag kan inte jaga knappt. Nej. Ta det lugnt och fint. Enkelt. Kör. Det är väl samlade bakom. Ja, nu. Kontakt. Bra. Jättebra. Så ja, nu. Det är väldigt tråkigt att vi inte kunde höra Micke. Men, eller att han inte hör oss kanske. Men. Okej. Då gör vi så här. Då kör vi Erik Lilja för nu. Så officiellt för turkos Tronbike. Kort förning nerför Lilja. Så du bara petar upp tempot. Och efter dig har du Daniel Denkert. Sen Holmberg, Micke och sen Niklas. Vi kör så nu, så ska Niklas få komma in i nästa snurra istället. Ja. Bra. Jättebra grabbar. Riktigt bra. Så kör vi istället. Så Lilja för. Bra. Lilja lämnar över till Daniel. Nu har vi tillbaka turordningen. Ett Daniel. Snyggt, Lilja. Två Holmberg. Snyggt. Tre Micke. Fyra Niklas. Fem Erik Lilja. Är Micke tillbaka? Nej, vi har 5 sekunder. Bra, okej. Holmberg går fram. Micke tvåa. Ha! Ja, men det ser bra ut. Vi har kontakt. Härligt. Du faller bak, Daniel Denkert. Snyggt. Fan vad du har fått kämpa. Bra. Härligt. Micke ligger som tvåa. Jättestabilt. Och sen försöker då Niklas gå förbi Lilja. Och Lilja slår på takten nu. Samtidigt som Niklas går fram. Snyggt. Och så lägger du bakom Niklas istället. Så ja, bra. Det blir jättebra. Härligt. Bra Holmberg. Inte långt kvar. Holmberg bombar på. Härligt. Micke i rulle. Ropa 5 sekunder när du vill, Erik. 5 sekunder. Bra. Du får avlösning om 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nu kan du slå på takten. Micke går fram. Så ja, Micke går fram ja. Bra ja, snyggt. Han drar fram. Så jävla lätt han kommer fram när du slår av på takten, Holmberg. Snyggt. Ja, supersnyggt. Jättebra kört. Micke kör nu. Så Micke bombar på med 480 watt upp för här. 480 watt. Jättebra Micke. 480 watt på Micke. Fy fan vad härligt att se Micke köra så här grymt. 480 watt på Micke. Sen har vi tvåa Niklas, trea Lilja. Bra Niklas. Tryck till Niklas medan Lilja slår av lite. Så jävla bra. Så bra rygg där. Så, jag försöker kolla här på Micke. Micke, kan du säga någonting? Nej, vi hör inte Micke. Så att jag kommer att säga, när jag ser att Micke slår ner så... Nu är det. 5 sekunder. Bra. Då lämnar vi över till Niklas går fram. Lilja 2, Daniel 3, Holmberg 4. Snyggt. Här kommer. Bra. Då kör vi fram. Niklas är på väg framåt. Niklas är på väg. Lilja hänger med framåt också. Bra. Så kör vi. Härligt. 5 sekunder på Niklas. Lilja går fram. Lilja går fram. 2, Daniel. 3, Holmberg. 4, Micke. 5, Niklas. Vi spurtar inte, men vi skruvar upp tempot. Mycket bra Lilja. 5 sekunder på Lilja alldeles strax. Daniel är beredd. Daniel går fram redan nu. Ja. Daniel går fram. Har med sig Holmberg, Micke, Niklas. Härligt. Häng med framåt. Ni som är starka, gå fram. Öka 50 watt, men inte mer. Öka 50 watt över er förningswatt. 50 watt eller mer. Nu kan ni gå upp på 100 watt om ni vill. Ni är 4 stycken. Så Niklas, du kan slå på takten om du vill. Jättebra. Kom igen! Så jävla bra. Det är 4 stycken. Kör nu bara. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kom igen nu. Så jävla bra. Nu är det bara rulla in i mål. Snyggt grabbar. Ja, galet bra. Fy fan vad snyggt. Så jävla bra. Jag är bara stark. Jag stoppar mina kroppen. Lurar där. Så jävla grymma är ni. Oj vad ni fick slita. Fy fan vad grymma ni var. Jävla vad bra. Bra snack. Jag har aldrig varit med om bättre kommunikation alltså. Riktigt bra. Det kändes så tryggt hela vägen. Ja, bra. Jag vill tappa mycket där lite senare. Ja. Ja. Micke, det var typ lurar, det tog slut batterierna. Jaha. Ja, det är ja, det är alltså, stycken, jag tror det drar skulle hålla. Ja, det är lugnt.
Det var, vi anade att du inte kunde kommunicera för att det var lite väl hård körning upp över Trafalgar Square. Men Daniel Denkert fick göra dragjobbet för teamet istället. Men lesson learned. Ja, jag såg det. Ja. Sånt shit happens. Ja. Där får vi bjuda på. Men ni körde så jävla bra. Om jag räknar rätt nu så har ni alltså 47 och 38. Kan det stämma? För ni hade 40. Jag stoppar klockan på 40.08. Eller 40.08. Och sen hade ni... Hur lång väntetid hade ni? 8,5. 8,5. Så minus 8. Ja. Nej, vänta. Nej, förlåt. 39,50 åkte ni på. Ja, jag tror det också. Någonstans strax under 40. 39,50. Ja. Ja. Det var samma som gick de på. Ulla, eller vad hette? Ja. Nej. Vi åkte på 39,38. Vi... Ja, men... Oj. Nej, men vänta, jag tror att jag startade klockan faktiskt när ni startade, så att det betyder att ni har 40.08. För att den som säger att ni har 39.50 har nog kollat på Swift-klockan, eller hur? Alltså, eller Swift-resultatet, eller vad ni nu vill säga att ni har tittat på. Det stämmer ju inte, utan den startar ju efter 17 sekunder när ni har kört ut, liksom. Jaha. Vi får veta i sinom tidigare fatt. Ja, men ni har 40.08 och det är så jävla starkt, grabbar. Det är ruskigt jävla starkt. Och ni har gått runt på er kapacitet liksom, och ni, det går inte att köra för hårt för länge som individer, för då bränner man dem bakom. Så det var häftigt att vi ändå kunde hålla ihop det och inte göra för stora förändringar mot den teoretiska planen. För även om vissa är jättestarka, så ni kan få köra lite längre förningar, absolut, och det gjorde några av er, men vi brände inte för många. Det jävlar var bra att vi ändå har med Niklas, liksom, ifall någon hade fått dropout eller det hade hänt. Ja, det är så bra. Så jävla bra krigat. Det är så smart. Ni hade 40.08, säger jag. 40.10 för att vara på säkra sidan, men 40.08, så har ni en benchmark mot andra, och det är ruskigt jävla snabbt. Det viktiga är hur vi går mot lagen i serien. Ja, i serien, ja, precis. Ja, hur många lag körde vi om? 3? Ja, tror det. Minst. Men eftersom att ni låg på max, så är det inte lätt att göra omkörningar. För när coach säger att ni ska trycka på ännu mera för att köra förbi, och de blir sugna på att ta er draft, den är jobbig liksom. Men jag tycker vi löste det väldigt bra. Och sen att liksom vi varit lite splittrade, men vi kom ihop, och så var de andra väldigt nära bakom. Det är skitsamma, vi behöver inte bli stressade för det. Vi försöker såklart att komma in i flow så fort som möjligt. Och det kan man alltid önska, att det ska gå ännu smidigare. Men för att det ska gå ännu smidigare behöver alla känna sig som Johan Norén eller liksom, och det är inte så lätt att göra det. Första omkörningen var... Den första laget vi körde om där. Ja, det var. Så, de var ganska fräscha. Nej, det var bra. Det var riktigt bra. Snyggt. Bra jobb. Väldigt bra jobb, hörni. Jag stoppar streamen och laddar upp den också, så får ni någonting att kolla på till liten kall öl och något gott att käka eller något annat. Fan vad bra ni körde. Riktigt bra. Bra coach. Ja, suveränt. Ja, tack. Det är ovärderligt att få coachning på det sättet. Ja, men ni... De bra kört allihopa. Så jävla grymt. Och våga göra lite misstag ibland. Våga ligga lite för långt bakom. Våga göra, och så märk vad viktigt det är med vissa saker. Och över krön och liksom upp här på Trafalgar Square. Den är jättelurig, för man tror att man har kommit upp för backen. Så är det lite platt. Sen är det lite uppför, sen är det platt igen, och sen är det ännu mer uppför innan själva nedförsbacken börjar. Så att den är lurig liksom, och där är det jätteviktigt att hålla ihop gänget, annars så eldar man för kråkorna längst fram. Men den är, fan, den här är tuff, den här banan. Den är fan inte platt alltså. Nej, man luras av det. Ja. Ja. Ja,
riktigt bra. Nej, grymt grabbar. Jag stoppar streamen nu och sen så laddar jag upp. Suveränt. Bra kört, gubbar. Vi hörs. Bra. Ja. Hörs. Bra kört. Ni får eftersnacka bra. Lite i chatten. Hej då. Hej då. Tack, Carl. Nej, nej. Ni får vara kvar här också. Johan, kul att jag fick vara med. Hej då. Ja, tack. Hej då. Tack, hej då. Tack så mycket.